Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Igår blev det ingen film eftersom det vart en städdag och leta lite grejer och flytta om lite grann och dona ha sig. Så att det enda som blev gjort igår det var att det här registreringsskyddsholdaren som ska sitta i fram blev slipad och målad och det är väl inte så mycket att hänga i gran kanske. Och nu har det väl hänt lite grann här i garaget. Jag har flyttat om lite grann. Så på platsen ser den ut så här idag. Bilen är borta, men inte så långt bort. Den hänger här i luften. Eftersom killen som skulle komma och svetsa rören i bågen fick förhinder i sista minuten så har jag krånglat och bökat och sträckt en och annan muskel för att få upp den på lyften. Den ligger ju 5 cm ovanför golvet. Så det stiger ju lite grann där. Men nu är han uppe. Och jag ska väl dona med lite grejer. Jag ska väl ta sig till och börja bygga ett avgassystem. Jag ska in under här. Vid de här hålen här. 4 bulthål ska turbinen skruvas fast. Det blir ju lite bökigt när man har satt dit startmotorn för det är det enda hålet man har för att komma åt och dra runt allting. Där uppe har vi gömt lambdasonden. Sitter lite dumt till kanske men det vart bättre än ingenting. Här bak har vi kardanstången som min kompis Lars smällde ihop åt mig med delar jag införskaffat. Längst bak har vi då bakaxeln. Den är utbytt från den klena lilla grejen som sitter där original och är numera en Ford-axel. En 8,8 tums från en Ford Explorer. Det här är kraftiga grejer. Och drivaxlarna är utbytta till eftermarknadsaxlar som ska vara 30-40% starkare än originalaxlarna. Originalaxlarna håller i en sån här modern Mustang till att åka låga 10, höga 9, låga 10 på 400 meter med originalgrejer. Den ska väl hålla lite bättre. Nu kommer inte min bil att gå så fort men ja. Bättre med lite för mycket än lite för lite. Här under sitter ju bensinpumpen. Den här lådan är den som jag byggde och satt ihop. Ovanför i den ligger bensintanken. Röret ut från tanken går där bak i en liten sump. Och så slangen över till pumpen och vidare framåt. Så nu ska vi börja med det här. Vi ska gå från de två. Och in i de uttagen där. Ihop mot mitten ut. Här på varje sida ska det sitta en ljuddämpare. Över bakaxeln med den kommer upp här. Och in mot mitten, hit mot. Och där ska det sitta en ljuddämpare exakt mitt i bilen med 2 ingångar och en utgång som kommer ut ungefär här kommer den att hamna, röret ut då. Det blir lite kul med ett avgassystem ut, det är trots allt en gammal 6-bil. Så då kör vi igång med det. Då har vi kommit en liten bit på högra sidan. Avgassystemet. Från headersna där framme. Liten böj. Till liten böj som är aningen för brant. Så jag ska ta och fixa till den med en liten snedkapad bit. Det får bli så. Jag tar en liten rakbit här på typ 1 decimeter. Kapar den lite snett så att den pekar lite grann ut. Eller in mot kardan igen. Ja men då har vi kommit en bit på väg. Där ser ni min fantastiska konstruktion för att hålla rörerna ihop. Så att skarvarna här blir jämna. Här vart en liten vinkel. För att ljuddämparen kom lite för långt ut. För där uppe har jag ju
bensinledning och bromsrör. Handbromsvajern ska flyttas undan och den kom lite för nära så det skulle bli en jäkla vinkel för att få den över här över vid bakaxeln. Nu har jag vinklat in den lite grann så det blir han bättre. Så ljuddämparen har kommit dit han ska. Den här ska kapas av lite här för att kunna svänga lite tidigare. Det spelar ingen roll för jag behöver inga klammer utan jag svetsar allting här bak. De här ljuddämparna innehåller ju ingen stoppning utan det är portar, det är stålportar invändigt som gör att ljudet leds runt och minskar. Det blir fränt ljud av de här ljuddämparna. Nåja, sen längre fram här så är tanken att ungefär här ska det göras ett hål och dra ett till 2,5 tums rör över hit till den andra sidan där nästa vänstersidans rör ska komma ut. Det gör man för att dels så ändrar det karaktär på ljudet. Man slipper det här smattrande ljudet man kan höra i en del V8. Jag tycker det låter bedrövligt. En del använder sig av att man gör ett kryssrör. Det är alltså att båda sidorna går in emot varandra och så öppnar man i en sväng där så öppnar man och svetsar runt så att man blandar avgaserna från vänster och höger sida med varann. Jag kommer att använda ett H-rör som det kallas. Det är alltså ett rakt rör som går mellan piporna på höger och vänster sida. Ett Y-rör ger cirka 3-5 hästkrafter på fullvarv. Det har man inte så mycket nytta av. På fullvarv ligger man bara någon enstaka gång. Och fattas det lite grann där så då bestyckar man upp låsgassystemet bara. Inget mer med det. Och ett H-rör ger istället ungefär samma siffror fast i vridmoment på lägre varv. Och det har man ju mer nytta av när det gäller att accelerera bilen så fort som möjligt. Och det är det hela det här bygget går ut på. Och då får man ett högre vridmoment på låga varv, säg från cirka strax under 2000 upp till cirka 3000. Och vid 3000 ska åka ju lustgasen på och då blir det vridmoment som heter duga. Så därför så får det vara så här. Det blir inget bättre. Nu får det vara nog för idag. Imorgon fortsätter vi och då ska vi börja med vänster sida. Ja, då slutar vi för idag. Jag har som sagt kommit en bit på väg. Det är ett himla mätande. Det kommer att bli en hel del svets. Det blir väl 1, 2, 3, 4, 5 skarvar fram till ljuddämparen som ska svetsas. Och sen blir det ju svetsar efter det. Det blir 1, 2, 3, 4 svetsar till där per sida. Så att det blir några svetsar, men jag föredrar att svetsa avgassystemen istället för att sätta på såna här klammer som klämmer sönder dem. Efter ljuddämparen och strax efter bakaxeln, en krök ner där, kommer jag att sätta en så kallad V-bandskoppling på varje sida. Det gör att jag kan plocka isär, släppa på rören där och ta isär dem där. Och sen tar jag loss dem vid headers, så kan jag lyfta ner hela avgassystemet. Med H-röret ditsvetsat så hänger ju de ihop. Och sen kan jag kan ta bort dem där och plocka ner bakre ljuddämparen som kommer att sitta längst bak då. Om jag behöver det någon gång då. Så att det var väl allt för idag. Och ja, planen för helgen sprack ju lite grann då. Men ja. Ingen mening att gråta över spilld mjölk som man brukar säga. Jag har ju annat att göra och nu vart det avgassystemet då. Det var lite halvbyngligt att få upp bilen på lyften ensam. Den väger i alla fall någonstans mellan 1000 och 1200 kilo. Och det tar emot när det ska rullas, men upp kom man. Jag är gammal styrkelyftare men för 150 år sedan, men lite grann sitter det kvar så jag klarar av att knuffa en bil.
Det gick bra och nu hänger han där i luften och där får han hänga tills avgassystemet är klart. Tills jag har dragit bultarna till turbinen och lite andra små grejer som ska göras under innan jag är klar. Och jag ska hänga undan en handbromsvajer som kommer lite konstigt och hänger lite lågt och såna grejer. Sen lär jag hitta på något ställe där jag kan sätta upphängningar på avgassystemet. Det finns originalhål längst uppe ovanför bakaxeln finns det hål för fästen för där originalavgassystemen sitter. Så det löser vi sen. Det är långt kvar. Nu ska vi få grejerna att sitta där de ska. Så att tackar jag för idag. Och ni är välkomna tillbaka. Vare sig ni prenumererar eller inte. Vill ni prenumerera så klickar ni på den lilla rödvita bilen längst ner i högra hörnet. Gilla gärna och kommentera lite grann om ni tycker att ni känner att ni har någonting att tillföra. Jag tar emot alla synpunkter, vare sig de är positiva eller negativa. Är de negativa så är jag så pass gammal så jag har rätt att bli lite gubbgrin ibland. Men annars så försöker jag hålla humöret på en rimlig nivå. Så, tack för idag. På återseende som sagt. Hej hej.